Vi har ju redan tidigare den här morgonen hört underbara Lisa Nilsson tillsammans med precis lika underbara Mats Bergström tolka en av våra stora musikikoner, vispoeten Olle Adolfsson som gick bort för 10 år sedan. Hans visor lever dock vidare och jag är oerhört glad över att jag har fått sätta mig in i materialet Olle Adolfsson och lära mig mer om honom och hans betydelse som vi också ska prata om med Lisa och Mats om en liten stund. Men först, så här minns vi Olle Adolfsson. Ut i Ulvsunda stan, klockan 19 på dagen. Allt ut i Margretelund. Vem stod framför en grind? Barn är ett folk och de bor i ett främmande land. Detta land är ett regn och en pöl. Över den pölen går pojkarnas båtar ibland. Och de glider så fint utan köl. Nu nektergal sjunger bland alarnas grenar. Ute i väst har solen sin gång. Och svalerna svirrar och tärnornas grenar. Rymderna jublar av fåglarnas sång. Ni suckade lite lyckligt när ni lyssnade och tittade på de här. En liten del av låtskatten som Olle Adolfsson lämnat efter sig. Välkomna hit ska jag säga. Tack. Tack. Berätta varför ni väljer att tolka och berätta och prata om och sjunga och spela Olle just nu. Just nu är det lite speciellt aktuellt för att vi står inför att göra en konsert på Konserthuset 2 maj. Där vi ska dra in pengar till en stiftelse, en minnesfond som Olle har, eller som finns i Olles namn. Mm. Där sitter vi med i en prisnämnd som delar ut pris och stipendium vartannat år. Ja. I år är det Monica Dominik som har fått priset och en kör från Göteborg som heter Amanda. Mm. En sånggrupp som har fått stipendie. Så att det här är liksom lite det som aktualiserar att vi är här idag. Men det här, du har fått priset? Jag har fått priset, ja. Vilket år var det? Det var, hjälp mig Mats. 4 år sedan. 4 år sedan? Ja. Och vad betydde det för dig? Det betydde först och främst en väldig bekräftelse och... Som text- och sångskrivare som jag verkligen inte kände mig bortskämd med. När man tittar på pristagare före mig så var det liksom nästan genant att få priset och väldigt hedrande. Det är verkligen stora namn. Du var i gott sällskap, men gott även sällskap. Dem ska jag säga. Ja, tack Mats. Mm. Nej, men det är ett sätt att synliggöra alla de som på olika sätt förvaltar och kanske också utmanar viskonsten fortsatt i Olles anda. Men jag undrar en sak. Nu, det sa jag till er när vi träffades redan tidigt i morse. Så jag ska vara ärlig och säga att jag hade ganska dålig koll på Olle Adolfsson. Alltså man har bättre koll på Cornelis Vreeswijk till exempel. Fast de är liksom lika stora om man tittar på den skatt som de har lämnat efter sig. Varför tror du att det är så, Mats? Eller är det hos mig, eller är det så att helt enkelt att av någon anledning så har inte Olles namn, är inte det lika väl? Nej, jag tror att det är så för många och inte bara för dig. Ja. Och jag tror att det möjligtvis kan ha att göra med att Cornelis hela liv var lite mer så här löpsedelsmässigt än Olles, va? Mm. Ja, det kan man faktiskt säga. Ja. Men sen, han är ju också en gigant tycker jag, så det är underbart att man inte tvingas välja. Nej. Den ena eller den andra. De är väldigt fina båda två. Men när man lyssnar sen på... Jag tror att man inte heller medveten om att det är Olle Adolfsson som har skrivit några av de här visorna som man ändå känner till så väl. Så man har bättre koll på hans musik, tror jag, än tror jag på också. Honom och hans liv. Men du har träffat honom? Jag jobbade med honom en period på 90-talet. Mm. Och det var ju lite magiskt för mig som hade upptäckt honom när jag var 13-14 år. Det var genom en skiva som såg ut så här. Jag tog med den faktiskt här. Oj. Som jag hörde, det fanns ett program i Sveriges Radio då som hette Veckans svenska LP-skiva. Och den sände, det var sent på kvällen, men jag kunde inte sluta lyssna. Jag lyssnade genom hela skivan och sen önskade jag mig den här i 14 års present. Mm. Alltså att sen då få spela med honom, det var i samband med att han skulle spela in det som blev hans sista skiva. Då var jag med på ett hörn där. Och sen efter inspelningen så skulle det göras lite konserter. Och då var jag också med ganska ofta. Och det blev en sorts vänskap faktiskt. Mm. Hur skulle du beskriva honom? Stor integritet. Kul. Otroligt beläst och kunnig. Han
hyllade ju verkligen det här med kunnande hantverksmässigt och intellektuellt, och han är väldigt bred så där. Sen var han väl liksom lite inte den här eleganten som Sven Bertil då. Mm. De kände varandra sedan barnsben, de där båda. Mm. Och Sven Bertil Taube. Sven Bertil Taube. Där har vi liksom ett till exempel på en människa som jag tror att fler kan relatera till namnmässigt på det sättet. Sven Bertil Taube vet alla vem det är. Nu vet de det också, efter Så mycket bättre. Ja, du tänker så. Ja, men generationer som kanske hade annars inte haft en aning. Ja, i och för sig. Det och hur han rätt också, i, även där öppnade lite dörrar. För han har ju tolkat, Sven Bertil har ju tolkat Olle musik och gjort hommage till Olle, och det kom ju också fram i programmet. Mm. Kanske några fler som fick upp ögonen där. Mm. Och just yngre generationer också kanske. Om man tittar, du beskrev honom lite grann hur han var som människa och som vän. Hur skulle man beskriva hur han var som musiker och artist? Ja, men jag skulle vilja säga att han hade liksom inte gått akademiska utbildningar så mycket, men han hade lärt sig liksom att skriva fyrstämmissats, att du vet, han skrev sina egna körarrangemang och det var nog lite unikt i det här skrået, trubadurskrået. Jag tror han besvärades lite av att bunta ihop med hela. Men han var liksom lite mer då finmusiker så att säga, och riktig instrumentalist också, en kanske den gemene trubaduren på samma tid. Exakt. Men vad då, du trodde att han blev besvärd av att buntas ihop med de andra trubadurerna? Du vet, för det var lite mer under hela proggvågen, det var ju så många som var duktiga på att skriva texter, men där det här med musikaliska hantverket var lite si och så, ärligt talat. Man kom undan med ganska mycket. Man kom undan med mycket. Det drabbade ju inte bara en sån som Olle Adelsohn, det drabbade ju ABBA och alla möjliga liksom. Eller Ted Gärdestad, fick inte han också höra att han var för lite politisk eller sånt där? Ja, säkert. Ja. Det är som det är nu. Ja. Antingen är man för lite politisk eller för mycket. Ja, men lite så kan det vara. Men det finns ju en stor skillnad mellan, jag förstår vad du menar, för det tror jag man känner igen från idag också. Att det finns liksom artister som är väldigt duktiga på att sjunga till exempel, eller så där, men som kanske inte är musiker i grund och botten. Så det tror jag nog man kan relatera till. Verkligen. Jag läste nyligen Patti Smith självbiografi där hon beskriver hur otroligt hårt hon jobbade med sitt skrivande. Och hon plöjde franska klassiker och sin bildkonst. Där. Men när det gäller musiken, hon en dag lärde sig 3 ackord på gitarr. Och typ samma eftermiddag hade hon fått skivkontrakt. Och så har det liksom funkat och fortsätter ibland kännas som att det funkar så i musikvärlden liksom, av någon anledning. Som jag undrar. Ställer inte lika höga krav på den musikaliska biten. Nej. För att få bli känd. Kanske. Nej, det är inte riktigt samma sak. Nej. Att bli känd och att vara musiker, det behöver inte hänga ihop. Nej, men sen är det den här drivkraften också. Liksom hur mycket vill man vara en offentlig person? Och så där kanske Olle var lite mer tillbakadragen, och just om man jämför med Cornelis där som levde farligare och mer kvinnohistorier och sådär. Olle jag kanske inte det. Nej, men jag tänker man fick inte veta om dem. Nej, men alltså, det var inte lika på tapeten, eller hur? Nej, men han var kanske inte lika sugen på att det skulle bli offentligt om det nu var så att han levde som Cornelis, eller hur? Vad är det som gör att du liksom väljer att driva det här vidare? För jag menar, du har ju fått ditt pris och du skulle ju kunna vara nöjd och glad med det. Men det har ju blivit viktigt för dig också att berätta om Olle. Varför då? Jag har ju också en sån här barndomskärlek till Olle. Mm. Dels att det var så att man fick lära sig Olle. Olle var med på musikundervisningen i skolan. Det gällde liksom alla de samtida stora kompositörerna, så skulle man kunna veta det som tillhörde allmänbildningen. Vilket nu kanske är lite utarmat, liksom, det ämnet på skoltid. Men jag har ju gamla kassettbandsinspelningar där jag sitter och sjunger Olle-låtar och gör olika tolkningar, helt utan instrument då tyvärr, men där jag liksom när jag lyssnar på det, jag hittade de här tejperna ganska nyligen, så hör jag ju att jag liksom har förstått hela dramatiken i det, och jag försöker liksom hitta ett dynamiskt arrangemang i liksom att förändra verserna och göra mer dramatik i en vers och lite finstämt i nästa och fånga texten och sådär. Mm. Så han har haft jättestor påverkan vid sidan av liksom andra textförfattare då. Beppe Wolgers och Tage Danielsson och Taube och Cornelis. Och den tiden har påverkat mitt sätt att skriva texter väldigt mycket. Men jag är inte så modern. Liksom. Jag är ganska tidlös och många gånger lite gammeldags i mitt sätt att formulera mig när jag skriver sångtext. Och det kommer från den här tiden. Att jag är så förtjust i den. Jag tycker så mycket om det poetiska och samtidigt som i Olles fall väldigt vardagliga språket. Ganska rätt framt. Ibland i dialoger som liknar en vanlig köksbordskonversation mellan två
individer som har levt ihop ett tag. Liksom. Och det där tycker jag väldigt mycket om. Men vilka är motsvarigheten idag? Alltså vilka för vistraditionen vidare? Vilka är dagens Olle och Cornelis och Sven-Bertil? Och... Det finns många. Ja, det gör det. Men en av dina låtar, det är ju den här som Andreas Mattsson har gjort som heter Var är du min vän? Det är ju liksom en klockren visa, ja, tycker jag. Håller med. Starka bilder också där. Mm. Rakt upp och ner, men ändå väldigt mycket. Jag brukar säga det med just en sån låt, att den med så enkla medel skapar så starka bilder som leder till så stark känsloupplevelse. Mm. Ofta med väldigt vardagliga detaljer. Tomglas eller någon gardin som viftar eller vad det nu kan vara. Men annars tycker jag vi har liksom poeter nu. Det är ju Lasse Winnerbäck, det är Jocke Berg, det är liksom Håkan Hellström som är samtida, som beskriver vår tid, som är representerande nu, men som kanske inte är vis. Nej, det är inte vis traditionen, men det, nej, jag förstår. Men som håller fram, jag menar, Håkan Hellström är en sån som håller fram den gamla tidens vissångare väldigt mycket, och de låtskatten som finns. Ja. Det är ju många som gör på olika sätt. Lale. Jag tycker jag har varit väldigt nära en sån, hennes svenska texter, gått i fotspår efter den här tiden också. Och hon har ju det här musikaliska hantverket som en del av de andra du räknade upp inte har, om jag får tycka till om det. Men Lale kan ju verkligen... Det är du som är musikern. Ja, men, du får tycka. Ja, precis, men, vad du vill. Ja, men jag tror Ola Adelsson hade verkligen uppskattat. Ja, det är häftigt. Lale. Det tror jag. Faktiskt, när ni säger det. Du är fortfarande ute på din turné. Alltså, jag spelar sista konserten imorgon. Vi har turnéavslutning på Rival i Stockholm imorgon. Just det, du landade här i Stockholm. Ja, jag landade på Rival förra helgen och nu gör vi en extra här imorgon, sista. Sen kommer vi att göra 6 konserter i augusti också. Där en av dem är Mosebacke i Stockholm 16 augusti eller något sånt där. Men då handlar det om dina egna... Då är det liksom en extra liten sväng på min konsert, min musik. Och det vi som kommer också med så mycket bättre låtar som känns lite nya. Just det. Favoriter därifrån kan man väl säga. Och vill man se, och båda ni är involverade den 2 maj. Ja. Mm. 2 maj i Stockholm. Stockholms konserthus. Och, ja. Och då kommer också Tommy Körberg med. Och... Göran Fristorp, Anna-Lotta Larsson, Monica Dominique och Amanda. Och ser vi ett gäng musiker som kompar efter bästa förmågan. Och då ser vi sånggruppen Amanda, alltså stipendiaterna, är också med på konserten. Stort tack till er båda. Och ni ska vara kvar så vi ska få höra mer musik. Tack. Tack.